Hej och välkommen till den här filmen om hur du gör en ansökan som kräver redovisning i R-bok. Det första du gör är att välja ansök i menyn till vänster. Och i detta exempel så väljer vi ett stöd som innehåller en ansökan och en redovisning. Vi har valt att ansöka om direktservice fritid. Och detta är ett stöd som kan sökas av föreningar, privatpersoner och företag. Välj att gå till ansökan och besvara de uppgifter som efterfrågas. Samt välj att lägga till eventuell fil om det krävs. När detta är gjort så trycker du på skicka in och då får Växjö kommun en bekräftelse på att ansökan är inskickad. För att sedan hitta er ansökan så går du in under ärenden, bidragsansökningar. Och se här längst upp i listan att ansökan är inskickad. Du kan även välja att följa flödet i själva ansökan via historiken där du ser att ärendet har skapats. Efter kommunen tagit emot och behandlat ansökan så går du in under ärenden och ser där att statusen har blivit komplettering krävs och redovisning krävs. Detta betyder att ni behöver redovisa någonting. Men för att få ytterligare information så går du in i historiken och kan i detta fall läsa om att ansökan beviljats med upp till 6000 kronor och att redovisning med verifikationer ska göras senast den 31/3. Delredovisning görs direkt i ärendets historik genom att bifoga filer eller skriva text. Om du däremot ska slutredovisa den genomförda aktiviteten går du vidare till Visa läget och se vad du har fyllt i för information i själva ansökan och även aktuell status. För att göra slutredovisningen så väljer du den andra fliken som heter Redovisning. Här görs en kort redovisning av aktiviteten eller insatsen och du bifogar verifikationer på kostnader genom att trycka på Lägg till filer. Tryck sedan på Skicka in. Nu har Växjö kommun återigen hanterat ansökan. Och du kan gå in under ärenden och se att det röda utropstecknet har återkommit vid direktservice fritid. Och nu har statusen bytts till godkänd. I historiken ser du nu att ett utbetalningsunderlag på 6000 kronor har skapats och att ansökan går vidare för utbetalning. Nu är ärendet klart från skapad ansökan till utbetalat bidrag. Detta var allt om hur man söker ett bidrag med redovisning i R-bok. För ytterligare frågor, kontakta Föreningsservice på föreningsservice@vaxjo.se eller via kontaktcenter på 0470 41 000.